Eriksson tillsammans med assisterande Daniel Wernmark och Mattias Klasenius. Bara en sån sak gör ju att det känns som stor match. Kommer Elfsborg och Hammarby in på planen. Jens Korten, du var inne på Elfsborg och vad de vill få ut av kanske framförallt matchinledningen. Hallenius och Anders Svensson tampas. Hallenius stör Svensson så att bollen bara går till Besara. Och räddningen kommer och returen i mål av Linus Hallenius. Det är Elfsborg som har haft det mesta av spelet, de flesta chanserna, de vackraste kombinationerna. Men det är Hammarby som efter mål från Linus Hallenius, hans första allsvenska mål sedan augusti 2008. Ordinarie i Strömskotset i den norska ligan. Och här kommer Hedlund som är först! Och nu är det kvitterat! Simon Hedlund målade mot Hammarby i cupen. Då firade han på ett sätt som inte var speciellt populärt hos Hammarby-supportarna. Det gör han inte den här gången. Nu nöjer han sig med att konstatera att jag har gjort 1-1. Ja, slumpboll egentligen. Hammarby-försvar som är väl samlat. Stefan Batan som tyvärr missar bollen för Hammarbys del. Och en Hedlund som är så snabb. Blixtar och nosar upp den där ytan. Vaden ska dimpa ner bollen och hopp förgäves ut och försöker avvärja när Hedlund är iskall och chippar in den där bollen. Och så kvick. Lundqvist igen. Här är Lasse Nilsson! Där kom den där målchansen. Som på något sätt skulle komma. Ja, det får man rätt så att det tryckte. Man vänder runt bollen, får fram mycket folk och ett jättefint inlägg. Viktor Claesson trycker ner backlinjen. Lasse Nilsson får lite yta och jobbar i. Bra nick också som kändes som att han var på väg in där, men hoppade kort.